Ja, varmt välkomna till Forum och en av flera debatter som vi sänder härifrån EU-parlamentet mitt i hjärtat av Bryssel. Det är alltså i det här parlamentet som partiernas toppkandidater kommer att ta plats om de blir invalda den 9 juni. Fyra av dem finns med oss nu för att debattera klimatet och migrationen. Välkommen säger jag till Tomas Tobé, Moderaterna, Karin Karlsbro, Liberalerna, Jonas Sjöstedt från Vänsterpartiet och Alice Bah Kuhnke från Miljöpartiet. Och vi börjar med klimatpolitiken, ett område där EU har mycket att säga till om. Och ni här har fått ja- och nej-skyltar som ni ska visa upp när vi ställer frågor till er. Och vi drar väl igång direkt då. För den första frågan lyder, EU-kommissionen rekommenderar medlemsländerna att sänka sina utsläpp med 90% fram till 2040. Borde målet vara högre? Här har vi tre ja från Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Liberalerna, men ett nej från Moderaterna. Tomas Tobé, varför svarar du nej på den här frågan? Jag tror alla vill sänka utsläppen så mycket som möjligt, för vi måste nå våra klimatmål. Men jag tror att det är oerhört viktigt att vi gör detta så att vi kan förena sänkta utsläpp också med tillväxt. Och jag tror att det är väldigt viktigt här att stå för en politik med optimism. För det vi har sett, om vi tittar sedan 1990, då har vi säkerställt att vi har kunnat sänka våra utsläpp med 25% samtidigt att vi har tillväxt med 60%. Det vill säga, vi behöver inte bli fattigare bara för att vi bedriver en effektiv klimatpolitik. Och därför tycker jag att det här är ett välbalanserat förslag. Det är tufft, men det går att nå. Jag tycker det är anmärkningsvärt att Tomas Tobé fortsätter tala om den klimatkris som den samlade vetenskapskåren är helt överens om att vi är i, som om den inte fanns. De mål som vi har satt upp, de måste nås med råge. Det säger vetenskapen. Det är liksom inte tal om någonting annat. Så frågan är ju till Tomas Tobé, hur kan du med berått mod arbeta för en politik i Sverige där vi ökar utsläppen, men också på EU-nivå där du vill att vi ska pausa klimatarbetet, där vi ska göra det som verkligen är att göra våra barn och barnbarn en otjänst. Hur kan du fortsätta att underminera vetenskapen? Tomas Tobé, du får kritik här, men innan du svarar på det så kanske du får mer kritik från Jonas Sjöstedt. Ja, du svarade också att ambitionen borde vara högre, 90% med sänkta utsläpp till 2040, det räcker inte. När så ser vi på vad planeten och framtida generationer behöver, så behöver vi komma ner på nollutsläpp till 2040. Helst negativa utsläpp med kolsänkor. Och det är fullt möjligt att göra. Vi vet hur man gör. Men den stora skillnaden här mellan vänster och höger, det är att vi har en regering i Sverige som aktivt och medvetet ökar utsläppen. De går precis tvärt emot det vi behöver göra. Den SD-styrda regering som vi har i Sverige har blivit en klimatsabotör. Och risken är att vi får samma politiska majoritet i EU som vi idag har i Sverige. Det är det som Sverigedemokraterna pratar om att de vill ha. Då kan de riva ner och backa bandet även i EU. Så vill man att vi ska ta vårt klimatansvar och göra mer och sätta kommande generationer och planeten främst, så kan man inte rösta på något av de här partierna. Men Liberalerna säger ju här att ambitionen ska upp. Men se vad de gör i praktiken. Se vad miljöministern, alltså den ansvariga ministern, gör i Sverige. Bedriver en politik som aktivt ökar utsläppen. Sverige går in och blockerar, saboterar, river ner viktig miljö- och klimatlagstiftning inom EU. Och Sveriges klimat- och miljöminister heter ju Romina Pourmokhtari och kommer från Liberalerna. Ja. Vad säger du om den här kritiken från Jonas Sjöstedt? Ja, men vi står inför ett val till Europaparlamentet som är ett klimatval. Och det är otroligt viktigt tycker jag som liberal, som tillhör den liberala mitten här i parlamentet, att fortsätta ha en stark mitt där politiken formas. För att vi vet att den stora skillnaden om vi ska ha ett starkt EU som hanterar klimatfrågorna eller inte, det är om vi kan fortsätta ha ett starkt samarbete eller om vi ska ge makt åt ytterkanterna där du också tillhör, som vill ha ett försvagat EU. Så att det här är oerhört viktigt.
Sen så är jag otroligt stolt över vad EU har åstadkommit den här mandatperioden. Vi kan med gott samvete säga att EU är världens viktigaste och bästa klimatorganisation. Och det ska vi fortsätta vara. Och Liberalerna går till val på att fullfölja den politik som vi har bara sett början på den här mandatperioden. Och nu behöver vi ta nästa steg för att utveckla klimatpolitiken om hur vi ska nå målen. Och där saknas en otroligt viktig pusselbit i den europeiska klimatpolitiken. Det är en gemensam satsning på modern teknik och modern kärnkraft. En fråga som de här partierna konstant motarbetar. Så ska man rösta för klimaten så ska man rösta liberalt. Alltså jag läser, måste säga. Först så måste jag få säga en sak. Alltså Karin Karlsbro, jag tror att du vill väl, men ditt partis facit är förödande. Ni har inte bara sänkt alla ambitioner som fanns i Sverige och liksom skjutit hela vårt anseende i sank, utan ni försöker ju också göra detta på hela EU-nivå och i världen som Sverige röstar i rådet när vi ska gå vidare med politiken. Så du är inte trovärdig i de här klimatfrågorna. Och Tomas Tobé, återigen, varför tar du inte vad vetenskapen säger på allvar? Hur kan du leva med dig själv och inte göra det när det är så tydligt? Jag ska strax till dig, Jonas Sjöstedt, men Tomas Tobé, du får kort svara på det där. Ja, jag får väl svara på båda de inläggen sen tidigare då. Jag måste säga att jag blir lite förvånad över hur illa ni talar om Sverige. De allra flesta ser på Sverige som ett föredöme. Alltså vi är ett progressivt land som har sett till att vår ekonomi växer, utsläppen minskar. Sverige står nu för 0,2% av utsläppen i världen. Här i Europaparlamentet så har Moderaterna, Liberalerna, regeringen, vi har drivit igenom hela klimatpaketet. Vi har fått klimatlagen på plats. Där röstade Miljöpartiet och Sverigedemokraterna nej. Det blir lätt liksom lite sifferbingo av det här. Ungefär som att den som säger högst siffra, den är bäst. Och alla andra, vi skulle vara liksom klimatförnekare. Det är intressant. Men Miljöpartiet röstade emot den för att det inte var tillräckligt ambitiös, menar jag. Jo, och vad hade ni uppnått om ni hade tillsammans med Sverigedemokraterna uppnått det resultatet? Det hade varit ingenting. Det intressanta här är att hitta en politik som man, där man kan förena. En effektiv miljöpolitik. Och vi måste ju diskutera hur vi ska göra det. Varför förnekar du vetenskapen? Jag förnekar inte vetenskap, men jag har en bättre politik än det. Jag tror att kärnkraft är bättre än smutsig. Jonas Sjöstedt, nu får du komma in här i debatten. Tack så mycket, för det uppskattar jag. Jag ska använda ett ord som är ganska starkt. Det är hyckleri. Det är hyckleri att stå här och prata om klimatet, men att aktivt öka utsläppen i Sverige. Det är hyckleri att stå här och prata om klimatet, men att åka sen ner till Bryssel som minister och skjuta sönder EU:s klimat- och miljölagstiftning. Det är det som ni gör. Ni gör det varje dag. Och ni gör det delvis därför att klimatet inte är så viktigt för er. Det tror jag. Men ni gör det delvis därför att ni låter Sverigedemokraterna, klimatförnekarna, diktera villkoren för politiken. Och då är det något helt annat som blir verklighet. Risken finns att det här kommer att ske på Europanivå. Att man börjar rulla tillbaks miljö- och klimatpolitiken. Ni leker bokstavligen med elden, med att planeten håller på att bli varmare och varmare. Enda garantin för det, det är en vänsterframgång i EU-parlamentsvalet. Jag tror att Jonas det finns en stor klimatrisk, och det är att ytterkanterna får större inflytande efter valet. För då får vi ett försvagat EU med en försvagad klimatpolitik också. Så att vill man säkerställa ett starkt EU som fortsätter att ta ansvar för klimatet, då ska man rösta liberalt och rösta på mittenpartierna. Och vet du, Jonas Sjöstedt, jag är så otroligt stolt över det arbete vi har gjort här de 5 åren. Och jag vill fortsätta och fullfölja alla de reformer som också jag har varit med och förhandla. Så att jag har ingenting att skämmas för. Tvärtom så bär jag det här med stolthet och vill fortsätta göra skillnad för en grön, liberal marknadsekonomi. Förutom det faktum att Tomas Tobé bedriver en klimatpolitik som inte alls är i linje med vetenskapen, så är det ju också så att Tomas Tobés grupp, den största gruppen här i Europaparlamentet, de vill pausa klimatarbetet. Jag vill att alla ska ta in hur allvarligt det är att vi mitt i en brinnande klimatkris har en stor grupp som vill göra en paus. Och det tycker jag att du också ska svara
på. Mm, det ska du få svara på, Thomas Tobé. Vad säger du? Jag förstår att Miljöpartiet tar krisopinioner, men du behöver inte börja ljuga bara för att vi har en debatt just nu. Min partigrupp har lett arbetet här i parlamentet. Vill inte din partigrupp svenska klimatarbetet? Det ligger på din grupps hemsida, så det kan alla gå in och titta på. Den svenska regeringen under ordförandeskapet har alltså tillsammans med Europaparlamentet sett till att leverera för Fit for 55. Vill din grupp det är verkligheten. Sen i en lagstiftning som handlar om ska vi ta bort makten ifrån svenska skogsägare som har brukat sin mark. Anledningen till att vi fortfarande har 70% skog i Sverige. Ska vi rycka bort den makten? Nej, då sa vi nej till det. Mm. Vi pratar väl skogen då, Alice Bakunke. Vi ska komma in på det där, för nu ska vi faktiskt prata om skogen som Thomas Tobé tog upp där. För det engagerar ju många i Sverige. Runt 300 000 svenskar äger skog. En viktig råvara, men även viktig för klimatet eftersom den lagrar koldioxid. Borde EU göra mer för att minska avverkningarna då? Vi hörde lite vad Thomas Tobé sa om den här frågan innan, men Jonas Sjöstedt, vad tycker du? Ja, alltså självklart måste även skogspolitiken utformas på ett sätt så att bidra till att utsläppen går ner mot nollutsläpp. Det gäller även jordbrukspolitiken, och där sker inte tillräckligt mycket. Men exakt hur det sker, det tror jag att vi kan lösa på hemmaplan till stor del. Men själva tanken att de behöver inte bry sig om klimatet och de behöver inte bry sig om klimatet, ja men till slut så har vi ingen klimatpolitik kvar. Och sen måste jag bara tillägga utöver den förra debatten att man kan ju också se på vad den internationella och svenska miljörörelsen säger om partierna. Då är det rödgröna partier i topp. Det är Vänsterpartiet och även Miljöpartiet som är i topp. Eller Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Ja, men, men vi ska prata om skogen nu. Alice Bakunke, vi får vänta där lite. För nu ska jag också säga det att Moderaterna, precis som Thomas Tobé var inne på här innan, ni var ju emot en lag som syftade till att återställa förstörd skog. Alltså låta den stå kvar och inte avverkas. Naturrestaureringslagen hette den. Det var nära klubbas igenom, men den föll på målsnöret efter påtryckningar från svenska regeringen. Varför ville du inte se en så skog när många experter här inom EU säger att det är så otroligt viktigt att man måste återställa skog för den biologiska mångfalden bland annat? Sverige har ett stort problem tyvärr i Bryssel, och det är att man ser på svensk skog som en enda stor kolsänka. Det vill säga andra länder vill åka snålskjuts på Sveriges klimatarbete. Och i Sverige så vet vi att skogen det är en del av lösningen för hur vi ska kunna få en effektiv klimatpolitik. Och därför var det här en oerhört viktig maktfråga för oss. Och all heder skulle jag säga till Peter Kullgren för att han säkerställde att vi nu har kvar den här makten. För att jag tror inte att det är svenska skogsägare som är problemet. Problemet är ju snarare med att vi har många andra länder som har väldigt mycket kol fortfarande. Det är ett stort problem. Vi har för lite kärnkraft. Det är det stora problemet. Svensk skog är inte klimatmålen. Nej, jag ska berätta vad som är problemet, Thomas Tobé. Problemet är att vi har politiker som inte är beredda att ta ansvar. Vi har svenska politiker i Sveriges regering och här i parlamentet som inte är beredda att sätta sig ner med svenska lantbrukare, med skogsägare och bönder och säga och berätta hur ska att man ska ta deras till? Mark. Nej, och berätta hur ska vi se till att de får lönsamhet i att vara de planethjältar de kan vara. Det finns ju en enorm möjlighet för den svenska skogen att vara en del av lösningen. Ska svensk skog vara en kolsänka för alla andra länder? Och att du står och skryter om hur Sveriges regering sköt ner naturrestaureringslagen. Det kommer stå i historieböckerna. Därför att den lagen handlade om att hjälpa och läka naturen så att naturen kan hjälpa oss. Men nu är jag nyfiken på dig, Jonas Sjöstedt, här, för att Vänsterpartiet röstade ju för den här naturrestaureringslagen. Men det är ju många där hemma som äger skog som har varit lite oroliga. Innebär det här nu att jag inte får bruka min skog Nej, det gör det inte. Vad säger du till dem då? Att det finns så mycket överdrifter och felaktigheter om vad det här innebär. Och de tycker inte att man ska sprida. Men jag tror att skogsägarna också är oroliga över klimatförändringen. Att de vill vara med och lösa det här. Men det finns en skillnad här. Medan ni funderar på hur vi ska kunna göra mindre för klimatet, så funderar jag på hur vi ska kunna göra mer för klimatet. Och vi behöver göra mer för klimatet. Och även EU måste förändra sin politik. Och jag menar att EU ibland är för gammaldags. Ta att EU kräver privatiseringar i järnvägssystemen eller högre banavgifter. Tvärtom mot oss som vill ha bra järnvägssystem. Säg att EUs elmarknad driver upp elpriserna i Sverige så att vi får betala jättehöga elräkningar bara för att elbolagen ska tjäna mycket pengar och att de i Tyskland har högre elpriser. Miljön och klimatet måste komma före marknaden. Klimatet måste komma först.
Vad säger du om det, Karin Karlsbro? Klimatet måste komma först här, säger Jonas Sjöstedt. Jo, men klimat- och miljöpolitiken måste ju vila på vetenskaplig grund. Men tillbaka till skogspolitiken som jag också väldigt gärna vill kommentera. Och där behöver vi en balans mellan produktionsmål och miljömål. Och politiken ska formas allra bäst nationellt i Sverige. Sen på det här området så finns det globala och internationella överenskommelser och samarbeten som vi måste leva upp till. Och den här lagstiftningen, naturrestaureringslagen som vi pratar om, vad det är, det är en satsning på naturvård som förhandlades under ganska lång tid i och emellan EUs institutioner. Och jag var själv delaktig i dem och jag tycker att slutresultatet blev väldigt väl avvägt. Och jag beklagar verkligen att den nu har pausas, därför att den behövs. Vi vet precis vilka behov vi har för att skydda biologisk mångfald och våra ekosystem. Och här delar jag inte Moderaternas bedömning av den här lagstiftningen. Och jag beklagar också att det har varit en ganska vulgär diskussion kring den här. Och för Liberalernas del så har det varit viktigt att arbeta för den här lagen så långt det bara går, både i Sverige, i riksdagen och här i Europaparlamentet. Kort svar på det, Thomas. Jag tror att det är precis i de här skarpa lägena. Man är beredd att stå upp för svensk skog eller inte, som man lär bestämma sig. Jo, men hade man... Jag tycker att Sverige generellt när det gäller skogspolitiken har varit alldeles för vek i för många år. Det finns för lite förståelse för hur vi brukar svensk skog och den behöver vi stå upp för. Och jag måste också säga att det här handlar inte, Jonas Sjöstedt, om man vill göra mer eller mindre. Det handlar om vad som är effektiv politik. Vi moderater har till exempel i Europaparlamentet nu lett igenom att alla länder måste vara med och ta ansvar. Tidigare hade Bulgarien 0% krav. Tiden rinner iväg här, Jonas Sjöstedt. Ja. Du får svara på det där bara kort. Alltså jag förundras över Liberalerna, ärligen. Det var ju ni som stoppar den här lagen. Ni sitter ju i den regering som stoppar den här lagen. Och frågan är, vilket Liberalerna röstar man på? Vet du, jag tror man röstar på Liberalerna som sitter i regeringen. Mm. Liberalerna har jobbat stenhårt i riksdagen, här i Europaparlamentet och också i regeringen så långt det går för att den här lagen skulle genomföra en satsning, en viktig satsning på naturvård. Romina Pourmokhtari var själv väldigt involverad i förhandlingarna för att få till en bra och balanserad slutkompromiss. Och jag beklagar att inte Liberalerna är Sveriges största parti och skulle få bestämma mycket mer. Men sen reser ändå den här lagen upp. Karin Karlsbro, för att du fick med det där på slutet. Tiden rinner iväg, vi måste prata om fler saker här. Vi ska prata om migrationen, en annan framtidsfråga för EU. För det är ju så hur många funderar på hur medlemsländerna ska hantera just migrationen. Och nu ska de här skyltarna upp igen. För nu kommer en fråga här. Migrationspakten klubbades ju igenom nyligen. I korthet ska jag bara berätta så går den ut på att alla migranter som kommer till EUs yttre gräns snabbt ska fördelas ut efter möjligheten att få stanna. Och de som bedöms få asyl ska fördelas rättvist mellan länderna även om det finns en möjlighet att köpa sig fri från det här ansvaret. Och då är frågan då här till toppkandidaterna. Är den här pakten rätt sätt att lösa migrationens utmaningar? Och här har vi två nej från Miljöpartiet och Vänsterpartiet och två ja från Thomas Tobé och Karin Karlsbro. Thomas Tobé, du var med och förhandlade delar av den här överenskommelsen, så du får väl börja då. Varför var den här viktig? EU har ju haft en misslyckad migrationspolitik i många år. Människor dör på Medelhavet. Majoriteten av de som kommer är ekonomiska migranter, saknar skyddsskäl. Medlemsländerna klarar inte av att samarbeta i den här frågan. Och jag tror att har man en gemensam yttre gräns, då behöver man också ha mer av gemensam politik. Och vi kommer med migrationspakten nu att börja ta tillbaka kontrollen ifrån de skrupellösa smugglarna. Det blir bättre kontroll vid gränserna. Ja. Vad är du orolig för, Jonas Sjöstedt, när du säger nej? Alltså, först ska jag säga att jag inte delar den här alltigenom negativa bilden. Jag är stolt över till exempel Ukraina-flyktingarna, hur de har tagits emot. Och många andra människor som behöver skydd. Men sen ska man ha en asylprocess. De som behöver skydd ska få det. De som inte har asylskäl kan tyvärr inte stanna. Så ska reglerna vara. Jag delar den oro som många frivilliga organisationer har. Att det här blir mer människor som spärras in som är flyktingar, även barn som spärras in. Att man i praktiken gör sig beroende av auktoritära regimer som i Egypten, Tunisien,
kaoset i Libyen, Turkiet. Man blir både politiskt beroende och vi vet att de inte behandlar flyktingar speciellt väl. Men jag ska också säga att det finns en del av det här paketet som är riktigt bra. Som också Vänsterpartiets Malin Björk hade ansvar för. Och det är att man ska ha ett ordnat kvotflyktingmottagande. Då vet man att det är människor med tydliga asylskäl. De får komma hit under ordnade former. Det är ofta familjer. Alltså det är den typen av ordnad asylpolitik som vi vill ha. Så en del som var bra, men det mesta var inte bra. Ja. Alice Bah Kuhnke, du sa nej här. Det här tog ju nästan 10 år att komma fram till det här. En enorm förhandlingsprocess. Mm. Där det är ge och ta mellan olika förslag och olika partigrupper. Mm. Nu säger du nej här. Är du beredd då att riva upp den här överenskommelsen? Jag hade ju verkligen hoppats på att de stora problem som vi har med migrationspolitiken, att de hade löst sig. Tyvärr så slår Tomas Tobé och högern sig för bröstet för en politik som inte kommer lösa de stora problem vi har. Vi vet vad det är som driver på migration. Det är krig, det är katastrofer och det är fattigdom. Så vill man komma åt kärnproblemet i migrationen, då måste man ta sig an de här problemen. Den politik som Tomas Tobé nu ger sken av kommer lösa problemen, det kommer vi alla bli varse om några år att den inte löser problemen. Men är du beredd att riva upp pakten? Tvärtom så vill jag ju att vi ska i så fall förändra den till det bättre. Men riva upp är inte Miljöpartiets politik. Vi är pragmatiska och vi ska göra saker bättre. Men att lägga svenska och europeiska skattebetalares pengar i handen på klanledare i Libyen, vilket den här politiken gör, för att de ska kunna våldta och misshandla och till och med döda, det är oansvarig politik. Att dessutom låsa in små barn, det är snudd på ohumant. Menar du asylcentren då som ska vara på europeisk grund där man ska utreda om någon har asylrätt eller inte? Där vi nu kommer låsa in små barn. Jag tror att vi är många som minns hur upprörda vi blev när Trump gjorde samma sak på gränsen mellan Mexiko och USA. Karin Karlsson, du får svara på det för du har inte svarat här. Jag tycker det är väldigt bekymmersamt att det fanns också svenska partier, också svenska Sverigedemokraterna som röstade nej till migrationspakten efter 10 års förhandlande. Behovet av en gemensam politik och gemensamt ansvar på det här området är så oerhört stort, för situationen fram tills nu har drabbat människor så oerhört hårt, så att vi samlar oss, tar oss samman och tar ansvar för att fatta ett sånt här svårt beslut ligger verkligen i människors intresse. Pakten är inte perfekt, men det är ett steg framåt att bygga vidare på. Och jag tror, efter alla de turer som har varit, var det här det absolut bästa som vi kunde få på plats. Hade vi lämnat den här mandatperioden bakom oss och inte fått det, så hade det varit en oerhört skarp signal till alla människor som befinner sig på flykt att Europa inte klarar av att ta ansvar. Så ser i spegeln. Men Tomas Tobé, det kom ju upp kritik här om barn som är inlåsta vid de här asylcentren. Vad säger du om det? Jag ska svara på den frågan. Men jag måste säga det att jag lovade i förra valet att vi skulle förändra invandringspolitiken i grunden. Nu levererar vi det. Men jag kan inte ta all den heden av detta. För nyckelordet här är samarbete. Vi har samarbete mellan partigrupper. Vi har samarbete mellan medlemsländerna. Du talar om medel och pengar, Alice Bah Kuhnke. Vad det framförallt handlar om nu är att istället för att vi idag har ett fåtal länder, framförallt de första mottagarländerna, och sen några länder som Sverige som har tagit ett alldeles för stort ansvar, så ser vi nu till att alla länder måste vara med och bidra. Och ja, vi kommer också samarbeta med länder utanför Europa. Och inte för att vi tycker de länderna är perfekta, men för att det är våra grannar. Och som svar då på den här frågan och de här överdrifterna som är, majoriteten av de som kommer till Europa är ekonomiska migranter. De saknar skyddsskäl. Och här måste man göra ett vägval. Ska vi kunna prioritera dem som behöver skydd i Europa, då kan vi inte samtidigt stå öppen för fri invandring som Miljöpartiet vill ha. Och då har vi skapat en möjlighet att är det på så sättet att du är beredd att avvika, inte följa asylprocessen, och även om du är en familj, så kommer vi att begränsa rörelsefriheten. Det kommer vi göra också i anpassade centrum. Vi kommer prioritera familjerna. Den här politiken är välbalanserad. Problemet är att Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna... Bara så att det blir klart en gång för alla, så att du slipper upprepa det, Tomas Tobé, fast när jag har sagt det till dig många gånger. Miljöpartiet är inte för fri invandring.
invandring. Vi är för reglerad invandring. Och framförallt så är vi för att de mest utsatta, de med skyddsskäl, att de ska få stanna, att de ska få asyl. Med den här politiken, och jag tror att det är ganska anmärkningsvärt att du fortsätter att säga och understryka att det finns ett gemensamt ansvarstagande när varenda expert, varenda civilsamhällesorganisation som tittar på det här visar ju på att det inte finns det. Man kan köpa sig fri. Viktor Orbán kan skicka pengar, sina skattebetalares pengar, till libyska klanledare. Det är vad som då anses vara ett solidariskt ansvarstagande. Jonas Sjöstedt, du får också komma in i debatten här. Ja, tack så mycket. Det finns ju många delar av det här, och en viktig del är ju faktiskt att inte skapa nya flyktingkatastrofer. Och vi är alla med rätta upprörda över hur Ryssland driver människor på flykten från Ukraina. Men när vi röstar om Gaza, där ju Israel har bedrivit ett otroligt övervåld, och nu behöver ni inte säga Hamas, för jag avskyr Hamas attack, det är liksom helt klart. Då har vi röstat för en vapenvila, att man inte ska plåga ett folk på det här sättet. Det är 1 miljon människor minst som har drivits från sina hem. Människor svälter. Barn dör av enkla sjukdomar. Kvinnor genomgår kejsarsnitt utan bedövning. Och ni röstar i stort sett för att stödja Israels fortsatta våld mot palestinierna när ni säger nej till en vapenvila. Då är, på så sätt är man med och skapar en ny flyktingkatastrof. Det måste bli ett slut på det besinningslösa dödandet av civila i Gaza. Mm. Det är klart att vi kommer också behöva adressera grundorsakerna till att människor migrerar. Det kommer bland annat behöva göra med biståndspolitiken och framförallt för många unga i Afrika som helt enkelt behöver ett bättre liv istället för att sätta sig på sjödugliga båtar mot Europa. Så är det. Men det är ju fascinerande att lyssna på Jonas Sjöstedt och Vänsterpartiet. Jag tror vi alla tycker det är fruktansvärt att se vad som nu sker för den palestinska befolkningen och situationen i Gaza. Men inte ett ord om gisslan som kommer från Israel, som sitter med Hamas-terroristerna. Inte ett ord, ingen omtanke om dem överhuvudtaget från Vänsterpartiet. Mm, vi sätter punkt där för just den där diskussionen om Gaza, Karin Karlsbro. Jag undrar, för just nu är det ju så att EU har ju avtal med andra länder för att hindra migrationsströmmar, bland annat Turkiet som de har haft i många år. Skulle du vilja se fler sådana avtal? Jag skulle säga att migrationsfrågan är en av de riktigt svåra utmaningar som vi måste hantera gemensamt för att vi ska kunna upprätthålla asylrätten. Jag tror att ett europeiskt samarbete i ordnade former är nödvändigt för att vi ska värna den asylrätt som också är en mänsklig rättighet. Sen så finns det många också som många i migration som är ekonomiska flyktingar, och det finns ju varje människa är unik. Och det vi har sett de senaste åren, och tyvärr den utveckling som vi ser i världen idag, så kan vi förvänta oss att fler människor kommer. Så det ska bli fler avtal då med nordafrikanska länder till exempel? Vi kommer att behöva samarbeta med våra grannländer, därför att alternativet att säga att EU kommer inte att samarbeta med våra grannländer, det är ju att backa från ansvar. Genom att göra det så ska vi ta vårt ansvar så gott det bara går i de här mycket svåra situationerna. Jag ifrågasätter verkligen, jag hoppas att många som ser det här noterar, att Karin Karlsbro och Tomas Tobé står och pratar om vikten att ta ansvar och att vi ska ha ett ordnat flyktingmottagande. När varenda organisation, litar inte ni på Rädda Barnen, på Röda Korset, på Amnesty, alla de som faktiskt kan den här frågan, de säger ju med en enad röst, med er politik, det ni nu har röstat fram, med den här nya migrationspolitiken, så kommer de mest utsatta riskera att inte få sin... Nej, de kommer prioriteras före människor som saknar skyddsskäl. Det är den stora skillnaden. Nej, men jag blir så ledsen över att ni inte lyssnar på de som kan frågan. Det finns experter. Vi lyssnar på de länder som ber om mer stöd. Länderna, det är regeringar som vill ha våra skattebetalare pengar. Ni lyssnar men på Erdogan. Fortfarande liksom finns ju de människorna i de här länderna. Och här måste vi måste ju faktiskt lyssna konstatera att de här människorna finns ju här och nu. De här människorna finns ju här och nu i länderna utanför EU. Och då står vi inför två val. Antingen säger vi nej, vi ska inte ha några avtal, vi ska inte samarbeta, vi vänder ryggen. Eller också är vi där, vi är närvarande och försöker underlätta en situation. Det är lätt för dig att alltid trycka nej och sen så sätta dig på moraliskt höga hästar. Nej,
Jag har varit med och förhandlat i politiken och verkligen försökt. Men att jag lägger våra skattebetalares pengar i händerna på Erdogan, på ledare i Libyen och i Tunisien och så vidare, aldrig. Det är ju oansvarigt om något, och jag tror inte skattebetalarna vet om det. Så det man egentligen gör med avtalen är att man sätter asylrätten ur spel. Man gör det så svårt som möjligt liksom att komma hit. Lösningen på det är att man har ordnade förhållanden. Man kan söka asyl utanför EU och man kan ha ett kvotflyktingssystem där man vet att människor har asylrätt och där man slipper livsfarliga båtresor över Medelhavet. Men där har ju den svenska regeringen skurit ner på antalet kvotflyktingar, som jag tycker är det rimliga och mest humana sättet att ta emot dem. Och jag tycker också att vi ska ha ett gemensamt ansvar. Mm. Vi kan absolut pröva idén om asylprövning även utanför Europa och ett form av kvotflyktingssystem. Det är något som kan finnas för framtiden. Men här och nu så tror jag att svenska folket och även europeiska medborgare är rätt trötta på att höra det här snacket om migration som har pågått i 10 år. Vi måste börja hantera situationen som vi har här och nu. Och då behöver vi en säkrare gräns och vi behöver välja. Ska vi prioritera de som har skyddsskäl? Och ska vi se till att de som saknar skyddsskäl får återvända? Den politiken tror jag är mer rimlig. Ja, och den politiken finns tyvärr ännu inte eftersom du har misslyckats. Det finns, jag har levererat. Thomas Tobé, det finns ju personer i din partigrupp här i EPP i parlamentet som vill utlokalisera de här asylcentren som vi pratade om här tidigare till länder utanför EU. Ställer du upp på den idén? Jag tycker inte man behöver stänga dörren för det, men den är inte realistisk här och nu. Det finns inga länder som räcker upp handen och säger vi vill sköta hela EUs migrationspolitik. Så du går emot din partigrupp där, kan man Nej, säga? Nej, jag har själv skrivit just de där delarna och jag tycker absolut att det kan vara en idé för framtiden. Men jag måste ju ta ansvar för den situation som vi har här och nu. Vi har väldigt många människor som kommer till Europa och de allra flesta saknar skyddsskäl. Så kan det inte fortsätta. Alltså jag tror att den stora migrationsfrågan framöver kommer inte att vara flyktingpolitiken. Det kommer att vara det faktum att vi saknar arbetskraft och att vi behöver människor som vill arbeta i våra länder. Det är redan akut brist på arbetskraft. Det är inte en fråga om flyktingpolitik, men jag menar att där borde vi diskutera hur vi ska lösa det. Hur ska vi klara industri och äldreomsorg? Och en sak är väldigt viktig för oss, det är att när människor kommer och jobbar hos oss, då ska de ha samma rättigheter som löntagare i Sverige. Slut på eviga kedjor av underentreprenörer, slut på gigjobb där man saknar trygghet, man ska ha kollektivavtal, man ska behandlas som alla andra. Det kommer att bli den stora utmaningen i många av EUs länder framöver. Det är ett annat perspektiv av migrationen. Ja. Återigen, jag tror att väljarna förväntar sig av oss politiker att vi tar ansvar och försöker lösa problem. När organisation efter organisation, människorättsorganisationer, de som är på plats, de som vet hur migranter rör sig och varför, när de säger att den politiken som ni nu har klubbat igenom inte kommer lösa problemen, då måste vi ta det på allvar. Vi får se vad svenska folket säger efter valet. Mm. Karin Karlsbro, vad säger du? Ja, men det gäller ju att hitta en politiskt framkomlig väg. Och i den här frågan som är så viktig så skulle det ju varit en stor förlust för alla. Precis alla, om inte migrationspakten hade röstats igenom. Inte enligt experterna. Sen från den måste vi jobba vidare. Och till exempel det som du tar upp om kvotflyktingar är en oerhört viktig fråga som vi måste, jag hoppas, samarbeta kring i parlamentet efter valet. Lagliga vägar in i EU, det här är gigantiska frågor, men att migrationspakten nu ligger på plats inför kommande år, det är ju otroligt viktigt. Mm. För hade vi misslyckats och inte kunna enas om det här, så hade det varit signalen att Europa inte kan hantera migrationspakten. Det blir kvar om Liberalerna får bestämma, det hörde vi där. Tack så jättemycket för att ni kom hit och diskuterade och debatterade det här idag. Och tack för att du tittade. Se gärna alla Forums EU-valdebatter som ligger ute nu på SVT Play. Och med det säger vi hej då från EU-parlamentet i Bryssel.